Fan, det vart ingen bra film där, Sunkan. Måste ha plask också. Johan, bidra med plask nu. Kom igen nu, nu kommer den igång här. Åh, kom igen Johan! Åh, här kommer han! Woho! Så har vi kört lången runt skäret här också. I dimman. Det var kallt. Sådär va, det är typ så här 25 grader. Du bottnar det där, Johan. Jag slår den i nacken snart här. Oj. Det är årets första lopp, Johan.